Hans Carstensen heter jag, romancoach, romanförfattare i snart 30 år, coachar massor med text varje dag och nu ska jag berätta för dig om en viktig sak när det gäller romanskrivande, nämligen tankar. Vi pratade om det i avsnitt 6 förut, men nu ska du få viktig påfyllning. Men innan dess, ta och prenumerera så missar du inga avsnitt. Då ska vi prata om tankar. När jag pratade om tankar förra gången så pratade jag om aktiva tankar och stilla tankar. Båda de här behövs och de behövs på olika sätt. Nu ska vi fördjupa det här med tankar och vi ska fördjupa det här med aktiva tankar. För det är ju så här att tankar kan faktiskt växla upp en berättelse, höja energin i en berättelse på ett avsevärt sätt som många faktiskt inte har insett. Ja, men en person som tänker, det kan väl inte bli någon roman. Och oftast blir det så. Det kan vara farligt att låta en romanförfattare bara använda sig av tänkande. Men efter att ha fått de här 5 nycklarna som jag ska ge dig nu så tror jag att du öppnar upp sig väldigt mycket för dig som författare. Nummer 1. Låt protagonisten eller perspektivpersonen göra upp planer medan hon tänker. Ja, är det nästa vecka jag ska göra det där? Ska jag läcka det här till någon annan eller ska jag vara ensam om det? Nummer 2. Låt protagonisten eller perspektivpersonen göra ett omtumlande insikter. Kanske jag har levt en lögn hela livet. Kanske är vårt förhållande bara dåligt för mig. Kanske har jag varit för auktoritär. Omtumlande insikter kan skapa oerhörd energihöjning i en roman. Och jag tänker att en omtumlande insikt, det ska du få jobba med i första övningen. Låt karaktären här nere få en omtumlande insikt. Jag sitter i baksätet. Mamma kör. Syran sitter bredvid mamma. När jag blir stor ska jag också få sitta där fram. Snart är vi fram hos mormor. Då ska jag leka med Oscar. Oscar bor i huset mitt emot mormor. Nummer 3. Valsituationer. En karaktär som är i en valsituation är en väldigt intressant karaktär. Ska jag göra så eller ska jag inte göra så? Ska jag gå ut genom den där dörren och aldrig komma tillbaka? Nummer 4. Avslöjande av hemligheter inför läsaren. En karaktär som plötsligt avslöjar en hemlighet inför läsaren blir ju väldigt intressant. Och graden på vad den här hemligheten är kan ju få oerhörda konsekvenser för handlingen framöver. Jag sa att jag hade läkarlegitimation. Men det har jag inte. Det är det här du ska få jobba med i övning 2 också. Låt karaktären här nere avslöja en hemlighet inför läsaren. Jag gillar att cykla. Ända sedan jag var barn har jag cyklat. Jag kunde vara ute i timmar. Pappa och mamma undrade ibland var jag var. Då är vi framme vid nummer 5. En gnagande känsla av oro. Det är också en väldigt intressant tanke som kan slå protagonisten eller perspektivkaraktären. Det kan ju vara på den här nivån, kom ihåg att stänga av strykjärnet. Men det kan ju också vara på nivån, jag undrar vad som händer när vi kommer fram. Förra gången var det inte roligt. Eller, jag fick det här mejlet igår. Jag har inte vågat öppna det. Jag anar vad det ska innehålla. Nu har du fått 5 exempel på hur du kan jobba med tankar och göra tankarna så att de åstadkommer små vändpunkter eller stora vändpunkter i din roman. Hoppas det gav någonting. Nästa vecka kör vi ett nytt klipp. Tills dess, lycka till med romanen.